Hej! Som ni ser här i rubriken så kommer den här videon ha med Glossybox att göra. Och jag hämtade ut min idag. Jag har inte riktigt haft tid att hämta ut den innan. Så att jag har hämtat ut den idag. Och jag har faktiskt redan tjuvkikat i den. Och jag är ganska missnöjd med den här boxen denna månaden. Men jag tycker att vi ska se vad jag har fått. Och öppnar man då Glossyboxen så ser den ut så här. Och då gör man så kan man ta ut liksom kortet som kommer med alltid. Där alla produkter står skrivna om. Och så här ser min Glossybox ut april 2014. Och jag har nog som alla andra fått den här UB-krämen. Och det är då en moisturizing skin cream. Bäst säljande hudvårdsmärke i Japan. Och den ska nog vara bra för torra partier. Exempelvis torra eller spruckna läppar. Trasiga nagelband. Och så. Och den här kostar 169 kronor för originalprodukt. Och en originalprodukt är i 33 gram. Den här innehåller bara 3. Så det här är inte en originalprodukt. Men... jag är ju en person som har väldigt torr hy, så att jag gillar de här små proverna för just torr hy i och med att de passar mig. Så den här ska bli lite kul att testa i alla fall. Sen fick jag även ett litet prov på Esprit de Fleur, tror jag man säger. Det är liksom ett, jag tror det är parfymprov. Jag vet inte om ni ser. Så ser det ut i alla fall. Och det är från Flor de Sante. Så det är ett litet parfymprov på den i alla fall. Och sen fick jag då, som nog många andra fick, den här Lip Lift Peel. Som är en lip scrub skulle jag säga. En peeling liksom. Som antagligen har så här små saltkorn. Så känns det som. Men så här små korn som gör att man kan... vi ser här. Små korn där. Som gör då att man kan skrubba läpparna. Vilket är ganska bra. Om man har torra och spruckna läppar. Som jag givetvis har. Så den här är också en rolig grej att, som jag kanske kan få prova. Och denna kostar... ska vi se. Originalprodukt kostar 129 kronor för 15 ml och det här är 15 ml. En till sak som jag tror många har fått är den här penseln från MIT Makeup. Och det är då en, ska vi se här, det är en läpppensel. Och detta är då en ny lansering från det här märket. Och den här kostar 180 kronor. Och jag har ingen läpppensel tror jag. Som är snedskuren i alla fall. Så den här ska bli väldigt kul att testa. Och sen kommer vi då till det som jag är lite missnöjd över i den här boxen. Och det börjar först med en Skin Evolution. Som är en... Tone and Lift Face Cream. Och det är väl bra, kan man tycka kanske. Men om man läser på baksidan så är det en skräddarsydd ansiktskräm för kvinnor över 50. Och jag är definitivt inte över 50. Och visst, det kan ju vara bra att förbereda sig för eventuella rynkor och sånt där. Och använda såna här krämer redan nu. Men jag vet inte. Jag tycker inte det här är min... åldersgruppen, man ska säga. Och jag tror faktiskt att min mamma kanske skulle tycka om att använda den här mer än vad jag
skulle gjort. Och sen samtidigt så har jag väldigt svårt för det här med ansiktskrämer. För att jag behöver ganska fettiga krämer, eller tjocka krämer i alla fall, till mitt ansikte eftersom att jag är så torr. Så att, yeah, jag vet inte. Den här går nog direkt till min mamma. Originalprodukten för den här kostar 349 kronor och innehåller 30 ml. Och den här är en originalprodukt. Och sen så fick jag även två såna här sheer cover i färgerna bisque och nude. Och jag använder inte foundation alls. Visst kan jag använda det här som någon typ av contour, men jag tror ändå inte det, för de här är väldigt, väldigt ljusa. Men det är i alla fall från Sheer Cover. Och det är ett mineralpuder som gör huden naturligt jämn med fräsch lyster. Och du får två, jag får två. Eller ja, alla som får Sheer Cover får nog två stycken. Men det står här i alla fall. Du får två som du enkelt blandar ihop för att få exakt din nyans. Och originalprodukt är 199 kronor för 4 gram. Och det här är 1,5 gram och 1,5 gram. Så det här är inte originalprodukter. Ja, jag fick ju en sån här i en annan glossy box som jag typ knappt har använt. Och jag är inte jättesugen på att använda de här heller. Så jag vet inte riktigt om jag ska ge bort dem eller om jag ska ha dem kvar. Men jag håller dem plastade tills att jag har bestämt mig i alla fall. Så att ja, jag är inte så jättenöjd med den här glossy boxen. Det är lite tråkigt faktiskt, men jag har faktiskt fått väldigt bra glossy box fram tills nu. Så att jag gråter inte för det. Jag har ju andra som säkert skulle vill att testa de här produkterna som jag inte vill ha mer än vad jag vill. Så att de får de produkterna. Och ja, jag har inte så mycket mer att säga om min glossy box. Jag ser spänt fram emot nästa i alla fall. Och givetvis fick man ju med ett glossy bag i den här boxen också. Men den var faktiskt inte alls relevant för mina produkter. Så att... Nej. Det är ett helt missnöjt paket som sitter här. Nej, men jag hoppas att ni tyckte det här var kul att titta på. Ni får ha en fortsatt trevlig dag och tills vi ses igen så får ni ha det super. Hejdå!